Örebro Hockey Play presenteras av Pitchers. Jag tycker att de första minuterna att Örebro kommer ut och känns revanschsugna från gårdagen och sätter bra press på oss, och de får ett powerplay nästan direkt också. Därefter tycker jag att vi kontrollerar ganska bra. Tycker det är ganska likt spel halva första, andra, halva tredje. Vi gör det bra, framförallt i boxplay och powerplay. Vi dödar dem effektivt, deras powerplay, och sen skapar vi tryck när vi har det och gör något mål där. Nästan två. Så det kändes bra ända fram till de gör 1-3, och då blir det lite stressat. Vi är ju inte jättevana att vinna, men så det blir lite väl ängsligt kan jag tycka. Men reder ut det till slut. Puckarna studsar rätt för oss idag. Så det känns oerhört skönt att ta ytterligare en seger. Ja, det var väl inga två dåliga matcher från våran sida kan jag säga. Det är så mycket säger. Det är väl första perioden kom ut på ett bra sätt, men det gjorde vi i gårdagens match också tycker jag. Grina lite grann emot oss nu. De får ett powerplay i slutet på första, sätter dit pucken, uppförsbacke för oss igen. Otroligt svårt för att göra mål just för tillfället. Räknet var 8 perioder utan att vi har satt en enda puck. Så att får jobba stenhårt för våra mål. Jag tycker vi gör ett bra försök i sista perioden, och det är ju nära att vi får in pucken där på slutet också. Men vi har mycket att jobba med fram till nästa match. Vi är ineffektiva i målskyttet, vi är ineffektiva i vårat powerplay och även i boxplayet som man behöver vinna för att vinna såna här matcher. Men jag tycker ändå att sista 10 minuterna av matchen tycker jag vi visar att vi kan spela hockey och att vi kan göra mål. Och det känns helt okej. Det är pisstråkigt att förlora, men så är det.